Hej och välkomna till Historiefiskarna med mig Henrik Jakobsson. Idag ska vi fiska fäna ut efter Izaak Waltons metod som han har skrivit i boken The Complete Angler som är skriven 1653. Det är en förhållandevis bortglömd bok för oss sportfiskare idag. Men det är den tredje mest omtryckta boken i engelsk text efter Bibeln och Shakespeares verk. Vi ska höra några rader vad Izaak Walton skrev om fänan och vilka beten han tyckte var bäst. Go to the same hole, where in most hot days you will find floating near the top of the water at least a dozen or 20 chubs. Get a grasshopper or two as you go, and get secretly behind the tree. Put it then upon your hook, and let your hook hang 1/4 yard short of the top of the water, and 'tis very likely that the shadow of your rod, which you must rest on the tree, will cause the chubs to sink down to the bottom with fear. For they be a very fearful fish, and the shadow of a bird flying over them will make them do so. But they will presently rise up to the top again, and there lie soaring until some shadow affrights them again. When they lie upon the top of the water, look out the best chub, which you, setting yourself in a fit place, may very easily do, and move your rod as softly as a snail moves to that chub you intend to catch. Let your bait fall gently upon the water 3 or 4 inches before him, and he will infallibly take the bait, and you will be as sure to catch him. Så dagens metod vi ska fiska är ungefär som frilinemeter kan man säga. Spö av en gren, hasselträd använder man ofta förr i tiden. Lina kommer inte vara hästhager utan det kommer vara silkeslina som också fanns förr. Som bete, vi kommer bara köra en krok, frilina, lina, krok och spö kan man säga. En krok agnad med en gräshoppa som ansågs vara bäst, som vi har hört nu från Izaak Waltons bok. Men om man inte hittar en gräshoppa, vad finns det då? Jo, något han förespråkade också i boken är vanlig svart snigel, men du måste skära upp magen på den. Låter inte så jädra mysigt. Det är tur att jag har gräshoppor med mig. När man fiskar de lite starkare fiskar, som till exempel fäna, så körde man oftast med vad de kallar för running line. Då hade man ett spö, kunde vara en gren av hassel som i detta fallet, och så hade man en spögla i toppen, och så hade man linan liggandes vid fötterna. Det är ju som gjort för att få trassel. Nu har jag en riktigt fin fäna här borta. Måste jag bara få koll på linan. Vilket jag absolut inte har just nu. Trassel. Kommer inte sluta väl. Det kan bli lite väl spännande. Och nedanför här. Är han. Ser han. Den är råkt här nedanför. Nu är han där borta. Ja, ska se. Spännande. Sjukt spännande. Oh, fisk! Nej! Nej! Åttafot stålspö med en flugerrulle från 1920-talet. Kommer fiska med idag istället. Revansch från igår. Tappade en stor fäna. Linan hade snurrat runt spötoppen. Så den kunde inte dra ut lina som det var tänkt. Så att vi går på det igen.
You may dap or dop, and also with the grasshopper, behind a tree, or in any deep hole, still making it to move on the top of the water as if it were alive, and still keeping yourself out of sight. Nu är färnan faktiskt ganska nära land här. De går ju under träna och plockar insekter som fallit och sådär. Fisk! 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 Det är tyvärr inte den största färnan, men det är en färna. Isaac Walton hade visst rätt. Riktigt skönt att ändå fightas med. Ska jag bara blöta mina händer här. Ja, hoppa loss istället då. Perfekt krokad i mungipan. Ja. Stora munnar. Ja, hej. Hämta farfar. Nu har det gått en vecka sedan jag tappade den stora färnan på 1600-talsmetod. Doppa en gräshoppa. Här är ju spöet jag hade. Jag har tröttnat lite på fiske med pinnar. Nej, inte pinnar ska man inte säga. Och det ska sägas också att så här såg inte spöna ut på Isaac Waltons tid. Tidigt 1600-tal, 1630 ungefär, så kunde man köpa fiskespön i affär. Oftast i syaffärer tydligen. Men nu är vi ju i Sverige, så att något sånt här hade väl ett fiskespö sett ut om vi hade fiskat färna. 1600-talet så fiskade man inte så mycket färna. Vi hade knappt något namn på färna då. Allt från bredpannad id är ett namn jag läst om till och med på 1800-talet. Sen hade den något mer konstigt namn som jag inte kommer ihåg just nu. Men fiske med hemgjorda pinnar, det struntar vi nu. Ska vi köra samma metod. Doppa en gräshoppa, fast vi ska köra med lite nyare grejer. Klass 1-rulle, Shimano, detta är en Rarenium. Spö, jag har lite förkärlek till kinesiska prylar faktiskt. Kujing Teton, 5,1 fot och 0,3 till 3 gram. Vet inte om det syns. På detta spöt ska vi fiska med en sån insekt. Den flyter om man har rätt storlek på krok. Jag brukar köra med en storlek 4 krok. Funkar bra. Gärna med lite, inte så tjockt gods, för då sjunker de tämligen fort. Detta är en Illex Gamberbit Woodloose heter den. Finns även såna här som flyter. Funkar riktigt bra. Men vi kommer köra lite andra beten också. Och på andra spöt som jag har med mig, då är det också kinesiska prylar. Det är en Fish Band Hyper Micro, Clamber Hyper Micro. Coolt namn, men riktigt bra rulle för pris. Kostar ungefär 800 kronor. Och du kastar
Du kastar lätt ner till 2 gram faktiskt. Spöet också kinesiskt, ett Tsurinoya Proflex 2. 2-8 gram kastar jag med detta. Och detta kommer att kasta små wobbler med. Det finns kräftor här i ån, så att vi kommer testa och fiska med små kräftor också. Så önskar jag mig skitfiske, så får vi se vad som händer. Ska vi se då. Konstigt är att ofta så sjunker den, beror på hur den kommer i kastet. Då får man bara få lite rörelse på den. Den går strax under ytan så att det blir som ett gräshoppa eller skalbagge som precis har sjunkit. Eller vad det nu ska vara för något. Fisk! Färna direkt. En liten och tror jag en färna. En snabb som en färna. Oj, oj, oj! Ja, det var en liten färna. Men det är sjukt roligt på 0,3 grams. Kastvikt 0,3 till 3 gram. Kämpar det bra? Eller är det inte en... Jo, det är nog färna. Ja, det tog inte många kast. Kom, kan vi kroka av dig direkt. Så får du hämta farmor eller gammelfarmor eller någonting. Du har ju ingen hulling, du ska lossa direkt. Så. Sjukt roligt fiske faktiskt. Det kan ju vara trevligt om de är lite större än något häck då, men alltså ibland är det så här sjukt när man kastar ut dem, så är det som att färnan, alltså de står och väntar så att det är hugg, alltså alltså en 100 sekund efteråt så är det hugg. Så att ibland när man kör, speciellt om du kör med haspel, du hinner inte ens dra tillbaka bygeln innan du är hugg. Riktigt roligt. Speciellt om man står och kastar där det är lite träd och grejer. När de står och väntar. Det ligger en flyträpp. Det är som torrflugefiskare här fast med UL. De går ju oftast i stim, så att det är inget snack om att det är några fler här. Det är alltid färnor just här, men den kan vara lite tjuriga ibland. Såg du? Det kanske inte såg, men det var hugg i samma sekund som den doppade. Men det var ju litet. Men det var ju sjukt snabbt hugg där. Står de mer i strömmen där. Fisk direkt, ser du? De är så sjukt snabba. Det är sjukt roligt fiske, men det är, storleken kunde varit roligare. Men... Lille vän. Har vi kommit fel? Är vi i barnkammaren nu? Kom här. Så. Hej då. Jag har så här små här borta, så ska vi nog flytta på oss. Så detta blir ju nästan Isaac Walton Style 2022. Doppar en gräshoppa och får den se levande ut. Fast detta är ju mer än någon form av skalbagge.
En sjukt roligt fiske. Här är också sånt klassiskt Färna-ställe. Buskar som går ut över vattnet. Eller ja, det är ju mer träd, men kan man säga buskar? Det säger bara pang. Fisk. Och det var en liten färna. Ah. Alltså vad är det vi har kommit någonstans? Barnkammaren. Ah. Ja. Kom här nu. Där. Perfekt. Där. Oh, nej, det ska du inte. Satana. Ja. Det är pyttelite större fisk. Pytte. Fortfarande liten. Men det ger en fight på detta spöet kan jag säga. Du får lugna ner dig. Åh! Fattar ni hur snabba de är eller? Oj, han lossar. Där borta är en vid vassen. Var det precis en kungsfiskare som flög förbi? Illblå fågel.